Hur funkar en mänsklig hjärna i mötet med en digital värld skapt av någon annan? Det är ju en ergonomifråga. Vår uppfattningsförmåga, våra erfarenheter, minne och konsekvenstänkande formar självklart våra intentioner med digitala gränssnitt. För att tala om detta har vi bjudit in en docent i produktionsergonomi vid Chalmers tekniska högskola i Göteborg. Hennes forskning berör fysiska, kognitiva och organisatoriska aspekter av arbetsmiljö och just ergonomi. Välkommen till internetdagarna, Cecilia Berlin. Hej och tack Johanna, Björn och Therese. Jag hoppas ni alla kan höra och se mig okej här från Göteborg. Och jag tänkte faktiskt koppla till någonting Johanna sa tidigt i sessionen. Jag är nämligen inte bara docent i design och human factors frågor i produktion, utan jag är även ergonomilärare. Så jag tänkte jag ägnar min första minut åt att lära er en liten stretchkombo som jag lär mina studenter i ergonomi på Zoom-lektionerna vi har. Så om vi börjar med att lägga flätade fingrar ovanpå huvudet. Och så låter vi ena vandra upp mot taket så här. Så ni får en liten ostbågeform i revbenen. Så kommer vi tillbaka till mitten. Och gör samma på andra sidan. Armbågen mot taket. Så. Och sen så gör vi en amerikansk fotbolls goalpost med armarna. Ungefär som att ni försöker hålla en pappskiva bakom huvudet. Så här. Då ska ni jobba med skulderbladen. Så att vi verkligen blir lite bladen. Sen fäller vi ner dem 90 grader på det här viset. Och slutligen så trycker vi rakt bakåt som om vi gjorde en armhävning och puttar bak väggen bakom oss. Så, skaka av lite och så hoppas jag att vi alla är lite piggare för det. Kroppen påverkar nämligen hjärnan, och det jag ska prata om med den här jättelånga presentationstiteln handlar om att vi har ju vissa förutsättningar att ta till oss och lyckas använda digital teknik. Och en del av det går vi helt enkelt inte för. Och med det sagt så är jag väldigt glad att följa Katarinas presentation. Till vardags brukar jag prata mest om hur ingenjörer och designers ska göra bra gränssnitt. Men idag ska jag alltså inte prata om hur man påverkar den aspekten, utan jag ska prata om vad vi överhuvudtaget behöver som mänskliga användare av olika system. Så till att börja med så vill jag inskärpa att den här berättelsen kommer att handla om människans förmåga att ta in, tolka och fatta beslut i olika digitala gränssnitt. Förmåga är ett ord som betyder att perspektivet är individuellt. Och det betyder att vi varierar väldigt mycket i förmågorna att göra de här tre stegen. Att ta in information, tolka den och fatta beslut brukar kallas kognitiva processer. Att vi helt enkelt använder vad hjärnan har för att sortera bland intryck och fatta rätt beslut. Så frågan är, vad får vi för förutsättningar? Dels från vår egen situation i livet och även från gränssnitten i en digital värld. Mycket av det jag säger gäller även andra gränssnitt. Fysiska gränssnitt, maskiner, redskap, utrustningar. Men idag så är ju naturligtvis fokuset på saker vi tar del av i en datoriserad värld. Och det andra perspektivet är, hur kan man hjälpa andra människor när man kan någonting om de här kognitiva human factors-kunskaperna? Så att man kan möta där de är med lite bättre förståelse. Så gränssnittsdesign, när den är lyckad, då handlar det om att man ska skapa en förlängning av människans förmågor. Saker som vi kan göra för egen maskin, det ska egentligen bli mycket effektivare och mycket lättare med hjälp av tekniken vi har. Och vi vill naturligtvis att det ska ske utan att det får helt oavsedda effekter, som ibland kan leda till att man inte uppnår målet, eller att man blir skadad, eller att man blir omotiverad att fortsätta. Och det kan få väldigt många negativa konsekvenser när våra gränssnitt hindrar oss från att uppnå våra olika mål. Katarina pratade mycket om design förut, och jag vill bara fylla det begreppet lite grann så att vi alla är överens om vad vi pratar om. Kanske framförallt för gränssnittsdesign. Det är alltså en medveten och specificerad utformning, utveckling eller anpassning. Det vill säga att det här har inte lämnats åt slumpen. Någon som ska kunna någonting har skapat någonting som vi ska interagera med och förstå med vår hjärna. Och det som är väldigt viktigt är att man ska tänka på det här samspelet. Jag kommer förresten att säga maskin lite
berättningen att då inkludera digitala verktyg. Så, för vi pratar mycket om människa-maskinsystem i human factors ergonomi-sfären. Och man har, återigen, det här med att välja rätt ord. Man bör använda centrerad i sin design med betydelsen att man tänker på personen som har ett visst mål man ska hjälpa dem uppfylla. Och man ska också tänka på sammanhanget det händer i. För att sammanhanget kan lägga till olika typer av press och förväntningar och förändra målbilden på olika sätt. Så det behöver man ha koll på när man designar verktyg åt andra eller digitala gränssnitt åt andra. Och något som är väldigt viktigt, framförallt för de som sitter på investeringspengar att förstå, är att värdet av digitalisering uppstår i lyckad användning. Även om jag satt parentes där så är det centrala ordet att att använda överhuvudtaget, gott så, det är väl det man vill när man köper in och skaffar utrustningar åt andra. Men det är när det blir lyckat som det verkligen har blivit en förlängning av våra förmågor. Våra förmågor till kommunikation, våra förmågor till att strukturera uppgifter så att de blir lätta för någon annan att hantera. Alltså den här enkelheten med att vi tar saker vi vet och förmedlar dem till varandra. Det är oftast det som blir det samlade värdet i att vi jobbar med digitala system överhuvudtaget. För det skapar data. Inom human factors och designdiscipliner så pratar man om att det som gränssnittet lyckas signalera att det här är möjligt att göra eller det här är möjligt att uppnå, det kallas affordance. Och det är lite svårt att översätta till svenska, men man kan helt enkelt tänka sig det som att om man möter ett gränssnitt eller ett verktyg och förstår ungefär vad man kan göra med det och den uppfattningen visar sig stämma, då är det bra affordance. Och samspelet mellan oss och teknik kallas interaktion. Och det här är ett ord som vissa är jättebekanta med och andra inte. Men om jag i resten av presentationen säger till exempel interagera eller interaktion, då menar jag det här samspelet mellan människa och teknik. Och vad handlar det här om målmässigt? Jo, det handlar om att den teknik som vi tillhandahåller, framförallt i offentliga sammanhang och i samhällshänseende, all den tekniken som vi gör tillgänglig för andra, om de inte får en lyckad interaktion med den, då blir det ju vissa i samhället som står utanför gemenskap för att de kan inte uppfylla krav som ställs på dem och de kan inte få underlättat vissa uppgifter de förväntas göra. Så det här handlar dels om att vi måste kunna vara delaktiga fast vi under en pandemi också ombeds att hålla oss ifrån varandra. Kommunikationen och arbetsflödet måste fortsätta. Det handlar också om att oavsett hur länge man levt så ska man kunna dela samhällsfunktioner och kunna delta i det här informationsutbytet som ibland sker utan att ens träffa en annan människa. Man måste också tänka sig att folk som inte bor i storstäder och som har omedelbar tillgång till alla möjliga typer av tjänster genom att gå några 50-tal meter, de ska ju också vara del av den här delaktigheten. Att där blir det ju kanske mer en fråga om huruvida tekniken i sig lyckas upprätthålla kosten. Men även där måste det ju gå att lösa våra problem digitalt genom att förstå intuitivt vad är det jag förväntas göra med det här gränssnittet. Och sen slutligen, våra förmågor, alltså våra sinnen, varierar så himla mycket. Det finns människor som inte ser lika bra som man förväntar sig av en genomsnittsmänniska. Det finns folk som inte hör lika bra. Det finns även folk som har olika vanter av kognitiv eller neurotypisk informationsprocesshantering. Så för att kunna inkludera alla de här människorna och troligen några därtill vars situation jag inte nämner, så måste man förstå deras förmågor och designa gränssnitt därefter. Så hur interagerar vi när vi har ett digitalt system framför oss och vi förväntas göra något med det? Jo, det första vi gör är att vi tar in signaler och tecken. Vi lägger märke till vad är det vi har framför oss. Kan vi identifiera någonting som något vi känner igen? Och det här är lite grann ett samspel med minnet och vissa grundläggande förståelseskeden.
Sen när vi tagit in signalerna och tecknen så börjar vi tolka och bearbeta dem. Vad är det som hänger ihop med vad? Vad är det som kopplar samman till målet jag har för vad jag ska göra och så vidare? Och vi börjar även fatta beslut om vad är låg jag gör härnäst? Så vi lutar då helt enkelt om nästa steg. Sen så börjar vi överföra kraft eller information till det här digitala systemet. Och kraft kan ju låta lite udda, så här, vadå kraft? Men vi måste ju som regel interagera med systemet genom ett gränssnitt vi manipulerar. Så vanligtvis så handlar det om att vi klickar eller att vi skriver, men det kan ibland också vara att vi talar till systemet. Så någonting gör att vi överför kraft eller information till det här systemet. Och här börjar det spela roll med förväntningar på vad folk har för möjlighet att överföra kraft till exempel. Någon som inte kan lyfta sina armar kommer ju till exempel behöva stöd från någon annan att fylla i blanketter och så vidare. Och en väldigt klassisk avbildning av hur vi interagerar med digitala system kan tas från en ganska gammal beprövad modell som heter Mensystemet, och det är forskaren Chapanis som är ursprung till den här idén från början. Så som regel kan vi säga att vår interaktion med teknik består av att en människa ska interagera med en maskin genom ett användargränssnitt. Och ett användargränssnitt är alltså en kommunikations- och kontrollyta. Det vill säga att man tar in information, slut till maskinen kan man säga. Så det första som måste hända är att vi genom våra sinnen måste upptäcka vad det är vi ska ta ställning till. Därefter så behandlar vi den informationen, eller de signalerna om jag ska vara lite försiktig med ordvalet igen. Och sen slutligen när vi förstått vad det här handlar om och har fattat vad som kopplar till målet vi har, så agerar vi. Vi matar tillbaka någon sorts påverkan in i kommunikations- och kontrollytan. Och det som händer då är ju att maskinen tar vid. Det som vi matar in går ju via olika manöverdon, det vill säga olika typer av switchar eller knappar eller tangentbord, vad det nu kan vara. Och då resulterar det i att maskinen tar in det här och processar den på ett liknande sätt som när vi behandlar information, men realiserat i form av algoritmer. Och så får vi tillbaka i bästa fall någon form av bekräftelse på att nu är någonting ändrat i vad maskinen har förstått. Och ofta får vi då tillbaka ett sinnesintryck i form av att bilden ändras eller att vi får en ljudsignal eller vad det nu kan vara. Men återigen så går det här informationsdonet till våra sinnen igen. Så det här är en cyklisk grej som händer. Jag är lite osäker på vilket håll jag ska rita cirkeln åt, men ni fattar. Och det intressanta är att man kan lägga så mycket krut på att det här gränssnittet blir bra. Majoriteten av oss behöver inte bry oss om vad som händer med maskinsystemets interna processer. Vi förväntas egentligen förhålla oss till gränssnittet. Och då blir det väldigt viktigt att utvärdera. Vad uppfattar man som möjligt att göra? Och hur ska man agera? Hur förväntas man ge tillbaka de här signalerna och kraften och informationen till systemet? Och är det ett alldeles för stort gap mellan vad personen uppfattar att de kan göra och hur de kan agera, då har vi ett dåligt gränssnitt, för att det blir inte förväntade resultat när vi inte förstår vad vi ska göra. Och det som kan vara lite frustrerande är att när vi inte förstår vad vi ska göra, då kan den känslomässiga aspekten av att känna sig dum eller kalla sig själv oteknisk eller vara frustrerad över att man inte får som man vill, det lägger till någonting på vår mentala börda. För i kort kan man säga att kognitiv är ett ord vi använder för att beskriva tankeprocesser och hur vi bearbetar information. Medan mental belastning är lite bredare och innefattar även dagsform, känslor vi har för vad vi gör och hur bra det går eller hur dåligt det går. Och mental hälsa är ju liksom omöjligt att skära bort från den här emotionella aspekten. Så när vi får en hög kognitiv belastning från teknik som strular, som inte funkar, då blir det en ytterligare börda som kommer ifrån vår frustration och våra negativa känslor till tekniken. Och som bekant, när människor utsätts för något som är obehagligt så vill de helst undvika det. Vi ser
senare tillfällen. Vilket ofta då vill vi inte använda den här tekniken och det gränssnittet längre. Så riskerna med dåliga gränssnitt är att man misslyckas med att uppnå sitt mål. Känner de här känslorna som gör att man kanske klankar ner sig själv och känner sig som en mindre värd människa. Man kan även råka ut för osäkerhet på vad man faktiskt lyckades göra i systemet. Man kanske inser att jag ändrade på något, men jag vet inte vad det betyder. Det är inte bra. Och sen slutligen då, motvilja till att vilja fortsätta använda systemet. Och folk är ju väldigt rädda för att göra fel. Och våra förutsättningar för att göra fel varierar ganska mycket med hur redan invanda i en situation vi är, hur dagsformen är, hur uppmärksamma vi känner oss eller om vi är trötta. Och det kan även bero på om vi har en utbildning sedan tidigare och har möjlighet att känna igen relaterade tecken som finns i gränssnittet. Det finns 1000 skäl till att det kan gå fel. Och jag talar nog för de flesta som jobbar med human factors. Det är extremt olyckligt att man ofta skyller på att det är på grund av den mänskliga faktorn i singularis. Det är ett väldigt straffande tryck, tycker jag. För människor har många faktorer. Och den mänskliga faktorn ger oss ingen ledtråd om vad kan göra åt att det gick fel. Så jag pratar om mänskligt felhandlande enligt en modell av forskaren James Reason som delade upp den i det. För det första så har vi omedvetet felhandlande. Vi har helt enkelt glömt eller missat någonting och har helt enkelt inte haft skäl att agera på någon sorts information. Sen har vi den oavsiktliga felhandlingen som är att vi tänkte oss att göra en sak men det visade sig att vi har lärt oss fel anledning till att göra det eller fel liksom, problemlösning. Och sen slutligen avsiktligt felhandlande. Och det där är ju lite svårare att designa för eller emot att göra system som tvingar folk att göra på ett visst sätt. Så det omedvetna handlar om glömska eller ouppmärksamhet kan man säga. Att våra sinnen har inte tagit in att nu var det dags att göra någonting som behövdes. När det är oavsiktligt så betyder det att vi ger oss in med en intention men vi har lärt oss fel regler eller vi missförstår symboler och vi kanske har fel strategi vid problemlösning. Och de här bitarna är ju jätteviktiga för gränssnittsdesigners att ta tag i. Så det omedvetna kan man ju hjälpa med att saker och ting till exempel blinkar eller gör ett ljud ifrån sig eller på något sätt förstorar. Här är något viktigt du inte ska glömma att ta ställning till. Det oavsiktliga handlar lite grann om man kan göra information blerad på något sätt. Till exempel att ha både text och bild eller något sånt. Så man förstår att den där knappsymbolen betyder play eller stopp. Och det där kan ju vara jättebra för någon som är ovan. Men frustrerande och nästan lite förolämpande för någon som är. Designaspekterna här handlar också lite grann om vad för nivå av färdighet man är på. De avsiktliga felhandlingarna handlar ju mer om att man kanske tröttnar lite på att gå den gängse vägen och börjar hoppa över saker eller avvika, ta genvägar, göra saker i en annan ordning för att det passar den. Och det kan ha mer eller mindre grava konsekvenser. Vissa system klarar det. Men sen finns det också avsiktlig avvikelse eller sabotage där man helt så att säga riktar in sig på att jag vill inte uppnå målet, jag vill uppnå ett helt annat mål. Så det finns jättemånga sätt vi kan göra fel på, men de som handlar om delaktighet är ju kanske mer de här omedvetna, oavsiktliga sakerna. Så när människor handlar fel, då brukar det vara ett symptom, kan jag säga. Att det betyder snarare att systemet som de har fått för att förlänga sina förmågor är otillräckligt på något sätt. Att det är undermåligt designat, det vill säga att den medvetna utformningen har inte lett till att man fick underlättat för sig att göra sin uppgift. Och saken är att det går ju att göra något åt människans förutsättningar för uppgiften genom att göra gränssnittet bättre. Men vi kan inte göra så mycket åt det här med att vara mänsklig. Och det här är ju något som väldigt duktiga übermensch-typer lätt glömmer, att vi är inte konstanta över dagen. Vi har en dagsform, vi kan bli överväldigade. En stor emotionell påverkan från något helt annat, till
exempel privatlivet kan göra oss okonsumt att vi gör fel. Och bland annat så är det vanligt i vården att man tror att läkare alltid ska klara alla situationer med lika stor kompetens och lika gott genomförande och problemlösning. Men de är också, och de kan också bli trötta och de kan också bli oskärpta av att någonting blir emotionellt jobbigt. Så våra förväntningar på oss själva och på vissa yrkesgrupper kan lägga till lite press på det här med felhandlingen. Att det blir så stor negativ konsekvens i hur vi ser på varandra ibland. Och det är det folk är så rädda för när de upptäcker att åh, jag har gjort fel, vad dålig jag är. Och eftersom jag är designingenjör och teknisk designer i botten så är jag väldigt intrutad med att nej, det är aldrig människan det är fel på. Det är alltid design som det är något fel på om något har gått fel. Och det kan man ju diskutera fram och tillbaka, men vi har så stor möjlighet att göra något åt en förlåtande design där. Något som är mycket viktigt för att vi överhuvudtaget ska ta in att vår värld vill någonting av oss är att våra sinnen funkar. Och för de flesta av oss är synen vårt absolut mest dominanta sinne och vår omvärld är designad därefter. Vi jobbar med signaler på distans som är enbart färgform. Vi jobbar med att utformning av olika saker ska ge oss ledtrådar. Och det blir en väldig utmaning i vissa sammanhang att navigera utan sin syn, eller om man har nedsatt, så blir man väldigt duktig på att leta ledtrådar, men man märker också när någonting är dåligt designat i vår samhällsarkitektur. Men vårt mest dominerande sinne är hörseln, och sen när det gäller digitala system så är det naturligtvis väldigt ovanligt att vår lukt och vårt smaksinne involveras överhuvudtaget. Vem vet, det kanske är i framtiden. Men de är väldigt trubbiga instrument för att uppfatta och tolka vår värld. Så det lämnar känslan. Och där finns det ju väldigt stor möjlighet att tolka sin omvärld och även få signaler från teknik genom exempel vibrationer, olika typer av greppmöjligheter, att någonting vibrerar enligt olika mönster och så vidare. Men det är de här tre sinnena vi kanske mest har till förfogande att navigera i en digital värld med. Och alla de här går ju naturligtvis rakt in i hjärnan och matar den med signaler som vi då ska tolka och processa och sen fatta beslut utifrån. Och väldigt ofta blir det att våra händer och våra känsel blir mest involverade när vi ska mata tillbaka information. Bara en sån enkel sak som att klicka eller dubbelklicka har många gånger förvirrat mina föräldrar när de ska navigera i olika digitala system. Och det har visserligen att göra med inlärning också, men att förstå skillnaden mellan att trycka en gång och två gånger och tillräckligt nära ihop, det är inte skönt, men vi behöver våra sinnen för att förstå att vi gjort rätt, om inte systemet ger oss en ledtråd. Så största allmänhetsförmåga av vad som sker runt omkring oss är egentligen byggt för den här människan som levde ute i naturen. Om ni tänker lite grann på hur vi är byggda. Vi har en böjlig ryggrad för att kunna se runt hörn och hinder väldigt lätt. Vi har en synförmåga som egentligen ska ta in en väldigt stor bredd av intryck från alla håll. Och vi uppfattar rörelser bäst i vårt periferseende. Vi letar efter färg i vår omgivning. Och det är det som gör att vi är homo erectus, att vi är upprätta. Men vi har utvecklat vår värld till en sådan sak att nu lägger vi all vårt fokus på en väldigt liten plats väldigt nära vårt ansikte. Och då nyttjar vi visserligen det här med att vi ser allra bäst i vårt centrala synfält. Men det gör också att vi helt går miste om nästan vad som händer i vår periferi. Och något som är bra att veta är att hjärnan är gjord för att skapa genvägar. Det vill säga att den vill gärna lägga ihop två och olika signaler som brukar dyka upp tillsammans. Och så bygger den associationsbanor, axoner, som gör att vi väldigt snabbt associerar dem till varandra. Så att vi lyckas uppfatta saker tillräckligt regelbundet för att hjärnan ska bygga de här banorna är ju det som gör att vi lär oss. Och sen är det ju här med att
I alla situationer i livet och oavsett teknik så kommer vi i de allra flesta fall att ha att göra med totala nybörjare som inte förstår vad grejen och kanske inte förstår vad gränssnittet vill. Sällananvändare som vet att det här måste jag ta tag i då och då. Alla som deklarerat kan känna igen sig i den. Och experter. Folk som har jobbat så regelbundet och så pass frekvent och med så många variationer av liknande ting att besluten nästan blir omedelbara. Att man har den här enorma kognitiva fördelen att tankeprocessandet går för att det är redan inprogrammerat. Hjärnan har byggt de där genvägarna. Och när vi bearbetar intryck från vår omgivning, och det här gäller också när vi bearbetar intryck från vårt digsystem, då finns det två sätt vi processar information på. Och den ena är dominant för folk som är erfarna och har expertis. Och den andra är någonting vi alla går igenom från barnsben när vi lär oss ta in världen och tolka den. Så det är en bottom-up, en signaldriven process där vi tar in stimuli från omvärlden och på något sätt genom våra sinnen lär oss att känna igen dem. Vi uppfattar saker. Och på något kan vi i bästa fall lägga ihop två och två. Att aha, det där tillsammans med det där betyder att det är det här som händer. Å andra sidan, när man är upplärd, när man har erfarenhet, när man har fått kunskaper och när man kanske till och med har en viss bild av önskningar av hur saker och ting borde vara och saker man vill känna igen för att åh, det där gynnar mig. Då jobbar vi med något som heter top-down-process av att bearbeta intryck. Det är en saker och det har ju en sorts positiv återkopplingsmekanism i vår hjärna att åh vad bra, jag vet vad det här är. Så som regel så jobbar vi alla med en kombination av de här två. Men när vi blir duktiga på någonting, till exempel att köra en bil eller till exempel att hitta maten vi söker i snabbköpet, då jobbar vi mer och mer top down med våra tankeprocesser. Och våra kognitiva resurser är vad vi har tillgängligt för att göra den här ta in med sinnena, tolka, agera-processen. När vi utsätts för mental belastning så spenderar vi de här resurserna. Det går åt lite och vi har en begränsad mängd som vi kan ha igång. Och sen när vi övertrasserat det så blir vi överväldigade. Eller underväldigade till och med. Men någonstans betyder det att vi klarar inte mer tankeprocessande just då. När man är van vid något och när man är expert vid någonting, då kostar helt enkelt de här tankeprocesserna mindre. För att vi har de här snabba genvägarna som gör att vi inte måste ta in, lägga ihop och processa. Utan istället så har vi de här genvägarna som säger, det här är rätt svar, gå på det. Och då kan man ju genast gå vidare till nästa uppgift. Men när belastas kognitivt så vill vi såklart undvika felhandlingar. Och som vi vet, vissa felhandlingar är oavsiktliga och vissa är omedvetna. När vi undviker felhandlingar av den medvetna arten så är det lite en annan ballgame. Så det kan vi prata om. Men typer av tankeverksamhet kostar så mycket. På den här skalan, nerifrån och upp, så går vi från tankeverksamhet som inte är särskilt belastande för oss för att den är antingen ganska på grundläggande nivå eller så är det så invant att det inte belastar oss mycket. De som är lite högre upp, de ökar den kognitiva ansträngningen för det är inte självklart vad som är rätt svar. Och i den här skalan så betyder det att påverkan av stress är ganska liten på de här mindre krävande tanketyperna. Men den spelar väldigt stor roll i de övre delarna av den här skalan. När vi ska känna igen saker, då går det väldigt fort. Och det förutsätter ju på något sätt att man förstår vad man ser och kan tolka symboler rätt. Och det förutsätter faktiskt inlärning eller expertis. Regelbaserat tänkande kräver lite mer tid för bearbetning. Och då tar vi fram våra minnen för att se, vet jag vad det här är för någonting? Men det fina med regler är att det är nybörjarvänligt. Det blir väldigt transparent att, jaha, har jag tolkat den symbolen rätt? Ja, det har jag. Jag har en form av bekräftelse någonstans i närheten. Val och beslut handlar om att man ska jämföra olika vägar att gå och kanske även tänka sig utfallet.
Och det här betyder att sammanhanget påverkar väldigt mycket om det här blir extra mentalt belastande eller inte. Så jag skulle vilja påstå att sammanhanget är väldigt viktigt för beslut, och det ska man inte glömma i beslutssystem. Och sen slutligen, kreativitet betyder att vi löser helt nya problem och det är otestade lösningar. Och då kan det finnas en stresskomponent i sig, kanske positiv, i att vi vet inte om det här kommer funka. Men det huvudsakliga är att man ska utmana reglerna som gör det så lätt för oss i vanliga fall. Och som sagt, vår mentala belastning handlar om att det inte bara det här processandet som ligger kvar hos oss och förbrukar våra resurser, utan det handlar även om hur bra det går med vårt samspel med andra runt om oss. Och kanske även om man bara är en individ som dealar med ett digitalt gränssnitt, så kan det vara så att man kan känna frustration mot den myndighet eller det företag eller den enhet som vill att vi ska använda ett dåligt gränssnitt. Och det påverkar vår prestation att känna så. Och även hur kroppen känns kan påverka vår mentala börda. Jag brukar i andra sammanhang säga att man kan aldrig ta av sig ett par värkande händer när man är färdig på jobbet och går därifrån. Man tar hem sina värkande händer till sängbäddningen, till matlagningen, till att ha barn. Och det kommer göra ont ända tills vi somnar och kanske även då. Så vår mentala börda handlar om att när vi märker att något är fel med kroppen, så spelar det också roll. Så hur ska man avlasta varandra kognitivt? Jo, man kan vara tydlig med den visade systemstaten. Håller datorn på att processa någonting? Håller den på att ladda upp någonting? Har den tagit emot någonting? Det här är väldigt hjälpligt. Det själv behöver minnas. Vad var det jag gjorde de senaste 5 stegen? Man kan även framhäva aktuell information och tona ner annat. Och det kan man till exempel göra med färgändringar, storleksändringar, rörliga grejer som blinkar och så vidare. Man kan påkalla uppmärksamhet genom att stimulera våra andra sinnen. Till exempel att bara visa någonting blir inte lika effektivt som att också ge en liten ljussignal samtidigt. Eller kanske en vibration. Det jobbar de med aktivt i våra mobiltelefoner. Och sen bekräftelsesignaler när en inmatning är gjord. Att vi får veta att yes, det är uppfattat vad du har gett tillbaka till maskinen. Och framförallt det här med att stimulera flera sinnen med samma budskap är väldigt viktigt. Att det är koherent, att vi inte behöver få anledning att fatta ett beslut om vad det är ljudet eller bilden nu som stämde. Sånt kan också bli en kognitiv belastning när signaler inte matchar varandra. Och som sagt, samhällets och organisationers krav, vår psykosociala arbetsmiljö och laget vi har runt omkring oss, vår egen motivation och tillgång till icke-dömande hjälp. Det kan verkligen spela roll hur vi uppfattar och handskas med ett digitalt system. Och någonstans så handlar det också lite grann om man kan förlåta sig själv att det är rimligt att fatta det här, för det här är inte särskilt hjälpsamt. Man behöver tålamod med sig själv. Man behöver också kanske tålamod för att hjälpa någon annan. Det är en stor skillnad i expertisen. Och jag har ju tyvärr märkt hos mig själv när jag ger mina föräldrar IT-support att mitt tålamod är rätt dåligt ibland när jag inte kan säga använd kortkommandot och min far eller mor inte har kopplat vad ett kortkommando är bra till. Så ibland är det en välsignelse och ibland är det en förbannelse att man har top-down-tänkande när man ska prata med någon som fortfarande håller på med bottom-up-lärande. Så för den som ska ledsaga en ovan, börja utifrån mot den önskade effekten. Vad är det vi ska åstadkomma här med det här systemet? Och ta lite hänsyn till situationen. Vad är det för ljus eller mörker? Är det en viss tid där man är mer eller mindre skärpt? Finns det något tempo man ska hålla? Står det folk i kö bakom? Är det någon stress? Är det någonting man gör sällan eller ofta? Och hur länge i taget? Det här kan vara bra att liksom fundera på om man ska lära upp någon att använda ett digitalt system. Att kom ihåg att det spelar roll för dig och din inlärning hur ofta du gör det här och hur mycket du handskas med det. Sen kan man ju också gå igenom vad olika symboler betyder och prata om, finns det någon sorts naturlig riktning i det här gränssnittet? Att du ska jobba dig
från ena hörnan till den andra, till exempel. Och så kan man också fundera igenom och kanske förklara för den ovane vilken typ av interaktion som gränssnittet avsiktligt tillåter eller förhindrar. För ibland kan folk bli frustrerade på att jag får ju inte som jag vill. Kan det vara bra att säga att jag har inte byggt så att du inte ska kunna göra det. Och sen slutligen peka på återkopplingen som finns. Vilka är ledtrådarna som man kan lära dem känna igen att det där ska du agera på i framtiden. Och det kanske inte ens behöver sägas, men olika människor med olika bakgrund, olika utbildning, olika språkbruk till och med kommer uppfatta ett tekniskt system ganska olika. Och att mötas i mitten och kunna ledsaga varandra handlar om att förstå att det är skillnad däremellan. Så hjälp din medmänniska genom att ingå tillsammans i systemet. Bli deras extra ögon och öron och händer och hjälp dem att upptäcka saker. Påpeka gärna, liksom, det där ska du lägga märke till. Det här är en signal för att den knappen föreställer. För att bygga den där igenkänningsförmågan bygger på att man får bekräftelse på att det där stämmer. Förklara vad varje steg i interaktionen har åstadkommit. Att nu har vi fyllt i det, nu har vi kommit vidare. Men det här är mer en påminnelse till mig själv. Ta på tålamodsmössan. Det är väldigt jobbigt och mentalt belastande att inte fatta eller uppfatta. Och vissa har inte den där möjligheten till genvägar. Att förstå vad ett kort kommando är eller att göra rätt fysiskt för sången. Och slutligen, det är okej att kritisera gränssnittet. Men man får göra det till en gemensam upplevelse och säga att ja, jag kan det här men jag förstår inte heller varför de har gjort på det sättet. Det kan vara förbrök, ge lite känsla av att okej, vi är människor allihop och någon har inte tänkt efter med den här signalgrejen som kommer tillbaka till mig. Så jag ska avrunda där med att säga att hjärnan är en del av kroppen och hjärnan är svår att få insyn i, så jag hoppas de här idéerna har hjälpt er att tänka till kring hur man kan ledsaga någon annan genom de här systemen. Tack så mycket! Tusen tack, det var superintressant. Jag tänkte innan jag släpper in chattfrågorna att jag försöker verbalisera en insikt som jag fick medan du talade. Jag tycker att jag är ganska van användare av olika typer av system och jag kämpar ofta väldigt mycket ändå med, särskilt när jag interagerar med myndigheter. Och tänker, hur kan det vara, det borde inte vara så här svårt. Och jag tror att vad jag förstår är att där finns det ofta ett problem med målet. Att målet, målsystemet är kanske byggt för organisationens mål eller för mitt mål kanske är att bo en tid på vårdcentralen, men organisationens mål när de utvecklade systemet kanske var att effektivisera tidsbokningen och då har de skapat ett system som förutsätter att man har viss kunskap, till exempel i mitt fall då att jag måste veta vem som är min egen läkare för att kunna boka en tid, men det finns inget sätt att ta reda på vem som är min läkare om man bara behöver vård tredje år, så det är ju alltid person till exempel. Och det här handlar ju, det här är ju en top-down, bottom-up-konflikt. Så att även en väldigt erfaren användare kan bli helt förstummad och liksom låst av att man kommer liksom inte vidare när man inte, när målen inte är när målen är i konflikt med varandra. Och jag tänker så här, i fasen löser man det här, men då måste man väl ta in en användare från första början. Eller flera, från dag ett när man börjar och bara dubbelkolla den så här, håller vi överhuvudtaget på att lösa rätt system eller rätt problem? Mm. Ja, det är ju käpphästen som mitt gebit alltid kommer tillbaka till. Involvera användare, för den där kunskapen är absolut inte självklar. Den där förståelsen för vad som är den förgivetstagna kunskapen man startar ifrån. Och framförallt om en organisation har en viss top-down-förståelse av situationen och den omedelbart syns i gränssnittet, då blir det ju ganska hopplöst för resten av oss. Och egentligen skulle jag vilja säga att det kostar nog en erfaren eller digitalt erfaren med form av frustration och ilska när ett sånt här system bara ska funka men inte gör det. Och så kanske man inte blir lika liksom, personligen nedstämd som en nybörjaranvändare som känner sig dålig tyvärr. Men man kan bli långvarigt förbaskad helt enkelt. Ja, och på tal om vrede så tyckte jag att det var så viktigt att du sa det här. Att det alltid är, att det aldrig är användarens fel. Och så här, jag tänker alla som någonsin har byggt något eller skapat någonting tänker, ja, det finns användare som är idioter.
Men till och med då, så är det, då, till och med i de situationerna så kanske det inte är mitt fel, men det är mitt problem och det är fortfarande mitt ansvar att få det att funka. En jättebra distinktion. Och jag vet inte, jag brukar ju reagera lite över att det är amerikansk lagstiftning som på något sätt betonar idiotanvändare mest. Löper risken att bli stämd med någon far illa på grund av en produkt. Så då måste man ju gardera för hur många tusen sätt kan det här fel på, så att vi kan säga att där tar vi inte ansvar för. Så i alla andra system där det är lite underförstått att jo, men det här ska hjälpa, men ja, det är lite grann frågan om när påverkan kan komma in. Vissa gränssnitt har ju någon sorts feedbackfunktion till exempel, och då är frågan när kommer den feedbacken att kunna ta tillvara på. Så det här är ju processer. Design är ju inte bara ett utfall, det är även en process. Och den processen görs ibland om flera gånger. Och i en organisation kan man tänka, har vi kommit ihåg att budgetera pengar i det här projektet också för att lösa saker som vi kommer på först efter att systemet redan är släppt? Häpnadsväckande ofta är ju svaret nej. Ska vi släppa in Stockholm där också? Vi har lite frågor i chatten, ser jag med glädje. Hur låter de göra något till det? Jo, men vi har en första fråga som är om det finns tips på, Cecilia. Har du tips på vad man kan läsa mer om att jobba med lösningar, lösningsfokuserat med den här känslomässiga och mental hälsa? Var fördjupar man sig? Oj, det där var svårt rakt av sådär. Jesus, alltså, det finns väldigt mycket skrivet om gränssnittsdesign i största allmänhet. Och jag tror det kan vara ganska vettigt att fördjupa sig i de här gamla som Wickens modell av hur vi tar in sinnen och processar dem. Och så James Reasons felhandlingsträd. Och han har gjort väldigt många variationer på den. Och sen finns det ju, det finns liksom en uppsjö av sådana grundläggande idéer. Och de är bra att ta till sig. Men just för att applicera det på gränssnittsdesign och vad man ska upphandla och vad man ska ställa för användarkrav. Oj, ja, alltså jag skulle nästan behöva be att få återkomma i något mer material där. Men jag tror så här att om ni hittar mig på LinkedIn så kan jag lägga upp lite lästips där. Jag borde gå lätt att hitta. Och vi kan också lägga ut dem sen efteråt på internetdagarna.se. Det gör vi gärna om du tar fram dem. Hade du en till fråga? Jag tror vi hinner med två till. Ja, den här har du kanske delvis besvarat lite i din föreläsning, men jag lyfter upp den ändå om det är någonting som du vill tillägga. Den här frågan kommer från SeniorNet i Sverige, och de efterfrågar då tips på hur man ska utforma stödverksamhet till då mindre vana internetanvändare. Du är på det, men om du, nu har du chansen att fylla på lite. Mm. Ja, men det kanske är att starta utifrån en grundlig genomgång av mänskliga förutsättningar. Och nu gick jag ju inte in på det här med att människan är inte konstant över hela sitt liv heller. Vår syn kommer påverkas av att vi åldras, vår hörsel också och även vår reaktionsförmåga. Så jag tror att för att skapa den där grundläggande empatin av vad är det jag behöver förklara för en senior nyanvändare, så tror jag att det kan vara bra att förstå vad man förväntas uppfatta utifrån gränssnittet och sen kunna säga till sig själv eller till användaren att ja, här spelar det roll med kontrasten, för det där är svårt att upptäcka med lite ja, nedsatt syn och så vidare. Ja, jag vet inte. Jag tror att börja med det grundläggande human factors-tänket om vad har vi för förmågor, och inse sen till att man kan förstärka eller försvaga möjligheten att upptäcka i ett digitalt system. Jag vet inte om det exakt svarar på frågan, men ja, jag kan ta den frågan igen på LinkedIn, som sagt, om någon hittar mig där. Vi har en sista fråga. Ja, en liten spekulation och en fråga. Den första spekulationen är att det är lärare i chatten som associerar till didaktiska frågor och specialpedagogik. Och som frågar sig lite så här, finns det kopplingar mellan er på Chalmers och lärarutbildningen på Göteborg Universitet? En ja eller nej fråga. Får jag svara något annat än ja eller nej? Vi har ju en kombinerad lärar- och ledningsutbildning. Det är ett masterprogram på Chalmers där det finns folk som är tänkta att bli lärare, men med en ingenjörsbas. Men kopplingen till lärarprogrammet på GU är jag tyvärr inte helt insatt i så fall. Men nu så kommer ett opportunity, kanske. Ja.
Sen en fråga är att det finns en del lagkrav som den som användaren måste känna till, GDPR och så vidare. Har du några tips på hur man kan tänka som designer där för att underlätta för användaren att förstå vilka lagar som den ska känna till? Oj. Lagen om GDPR är ju till för att skydda användaren. Så jag tror att lösningen sett hittills har varit för i enkäter, och det står att vi vill lyda lagen om GDPR och därför behöver du godkänna, och så får man en länk till text att läsa. Ja, det är svårt. Jag menar, det är ju lite grann som att be någon fortfyll i den här enkäten, men se till att du kan den här lagen som sträcker sig över jättemånga sidor och som ställer väldigt många krav åt olika håll. Så det är, alltså det är pilligt att förstå GDPR, men mycket görs ju otillgängligt om man inte säger ja. Så alltså jag måste säga att jag respekterar den frågan väldigt mycket som en enorm designutmaning. Att liksom, hur gör man det snabbt och förstå att jag går med på det här? Jag ska vara helt ärlig och säga att fler illustrationer på vad det innebär har jag nog saknat. Att man förstår med att en bild säger mer än 1000 ord. Men jag säger det så här, det är en diger uppgift att förmedla det. Jag tycker det var ett väldigt bra svar. Den här idén, så att när man får liksom en pop-up eller vad det nu är, att man ska få någon slags lite pedagogisk sammanfattning av vad är det nu egentligen jag samtycker till här. Och sen en länk till den här detaljerade texten. För ofta är det ju 2 eller 3, så här, mina personuppgifter kommer användas på de här 3 sätten och inte på andra sätt, och läs mer här. Och det borde kanske gå att förmedla på ett mer pedagogiskt sätt. Så det tyckte jag var ett supertips faktiskt. Det är en liten utmaning till alla. Man kan tänka sig att GDPR, vi tar den här informationen, vi behåller den så här länge och det här är vad du går med på, klick. Jag vet inte. Ja, precis, det här skickar vi ut en designutmaning i landet, för den kommer ju att anpassa väldigt många om vi knäcker den nöten. Tusen tack Cecilia för att du tog dig tid att komma och tala i det här var helt fascinerande, och jag tror att du kommer att bli stormad på LinkedIn när vi är klara med detta. All right. Tack och hej.